Rufino. Yeah. Gud Tobias, någon av er på den sidan som tänker bakom. Jag har nummer 15. Jocke, är ännu längre bort. Elias ser vart han kan slå. Och där är vi igång i matchen här. Oj, oj, poäng på en gång. Kom igen nu, Black! Kom igen, Blackenberg! Välkomna till Vällingbys klassiska sporthall. I den lilla... den lilla hallen som vi är i Vällingbys sporthall. Och det ska bli basket här idag med 13-åringar. Det är i mitt i ligan som det handlar om. Och vi har i de vita kläderna med röda revär har vi Blackenberg som möter i de röda kläderna Täby. Så det är Blackenberg mot Täby alltså i mitt i ligan. Och det står redan 2-0 till Blackenberg. Jag heter Johan Nilsson och med mig har jag, som förra gången, Hada Jokton som är min analytiker och medkommentator här. Pappa, jag håller på! Så, du vill vara med! Nej, inte nu, Lili. Du säger ett. Jättefint. Du är för tjock. Sätt dig, Lili. Sätt dig, Lili. Sätt dig. Så Hada, vad tror du om den här matchen nu då? Det jag har funderat på sen sist, Blackenberg måste ta vara på när de leder, inte slappna av när de leder. Det är det de kan torska på. Fokusera det, visa sig för varandra och tänka hela tiden framåt. Då kan de vinna. Och du var ju med senast när de mötte Söder i Gullmarsplan. Exakt, exakt. Och det var väldigt jämnt. Bra Blackenberg, kom igen! Det var väldigt jämn match där. Blackenberg ledde så under större delen av sista perioden. Exakt, sen, exakt. Sen förlorade matchen med en enda liten poäng. Just för att de slappnade av. Man får inte slappna av. Precis. Speciellt när det är 2 minuter kvar efter matchen. Men vi kan nämna det att det var en liten kontroversiell match där mot Söder senast. För att det visade sig att... sekretariatet hade slagit på matchklockan lite för sent där i sista perioden så att bra Blacke, kom igen! Matchen höll på ungefär drygt en minut längre än vad skulle ha gjort. Hade klockan satts på ordentligt så hade Blackenberg vunnit faktiskt. De ledde större delen av sista perioden. Men vad tycker du har om det? Vad ska jag säga till tittarna? Du ska förklara att du bara försvann. Ja, det är trött idag. Jaha, ni som är lite förvirrade nu, min analytiker Hada Jokton har kastat in handduken. Han, citat, jag är trött, eller han är trött. Så att jag får vara ensam här. Jag står... Oj, två lika. Bra Blacke! Bra tanke, Kalle. Och det är Blackenberg som anfaller. Filip har bollen, nummer 17. Bra Fille! Och den här gången har vi en fungerande resultattavla. Det hade vi inte förra gången vi var här. Nej. Miss av Täby. Och det är Filip återigen. Lite point guard kan man säga.
Halle! Oj, oj, tar returen. Kamp under korgen då. Lång pass. Och det är Josef som tar returen, men han tappar den. Och det är avblåst. Så att det här ställningen är alltså 2-2. Enligt resultattavlan. Och det är byte. Täby byter spelare. Och det är straffkast Täby. Och det är helt igen 2-2. Det här är alltså en returmatch från tidigare i år. De här lagen har mötts förut. Och i den förra matchen så ledde faktiskt Blackeberg i halvtid med 2 poäng. Knapp ledning i halvtid, men sen så tror jag att Täby måste ha druckit Red Bull i pausen. Att de fick vingar och körde över Blackeberg i andra perioden. Och vann en förkrossande seger med drygt 20 poäng. Jag tror Blackeberg fick bara in 2 poäng i hela den andra halvleken. Alltså. Efter att de alltså lett i halvleken 2 poäng själva. Så att de förlorade som är ungefär 20 poäng. Så det var en massa saker där i andra perioden. Så att, det är väl det som Blackeberg måste undvika den här gången. De får ju helt enkelt inte ta slut som de gjorde förra matchen. Men det var ju några matcher sen så att de är mycket mer erfarna nu. De har spelat fler matcher ihop och lite varmare kläderna. Kanske känner varandra lite bättre nu så att... Det är förhoppningsvis ett bättre resultat än förra gången. Och de har ju hemmaplan alltså, Blackeberg. Vi är i Vällingby. Sporthall. Blackeberg hemmalag. Täby bortalag. Vi får se om det har någon betydelse. Täby anfaller. Det står 3-2 till Täby. Jämn start matchen. Jocke, till om du behövs också. Jocke, för till. Lång pass. Avblåst. Och det är Blackebergs boll. Blackeberg jagar alltså sin första seger i den här mitt i turneringen. Eller mitt i cupen heter den. Det är alltså efter tidningen mitt i. In med bollen! Det är därför den heter mitt i cupen. Och de har så, Blackeberg har förlorat de första 7 matcherna. De är alltså 0-7 hittills, tyvärr, i denna turnering. Så de jagar sin första seger, Blackeberg. Det här är match nummer 8 för dem. Täby däremot har lite bättre resultatlista. De har spelat lite ojämnt Täby, men de har vunnit någon match mer än vad de har förlorat i alla fall. Jag frågade deras coach, tränare, innan matchen och han sa att de hade vunnit lite mer än vad de hade förlorat. Så att de har bättre, de ligger högre upp än Blackeberg då. Blackeberg ligger längst ner då, som de inte har vunnit än.
Men det var nära förra gången mot Söder alltså. Bara en poäng ifrån. Ser vi byte? Vem har ni kille? Och det är 2 minuter kvar av första perioden. Och det är alltså... Oj, snygg block. Oj, snygg anfall, men sin... sätter inte handen. Sivar tappar bollen. Och han tar tillbaka den. Passar som det gick fel. Det är Täby som kontrar. Det är ganska poängfattigt hittills. 4-3 bara. Jocke 4, Palle 5. Ja, det är väl det. Oj, han gör en stil. Han skäl bollen, Täby. Och sätter den. Och en and one. Han sätter den och det är en foul. Så det är and one. Kan bli en 3-poängs historia. Om han sätter den. Och det är 5-4 till bortalaget. Nummer 9 skjuter. Missar den. Blackberg tar ett turtagning. Sivar leder anfallet. Avblåst. För någonting. Det är problem med sekretariatet. Så det är Blackbergs boll, men hans anfall blev ju som avhuggen där. Sivars anfall. Vi får se här. Edvin fick bollen, passar. Men Edvin tar tillbaks den. Han går upp. Snygg layup. Snygg layup. Och det är motanfall av Täby. Vi sätter den. Och nu är det Edvin som har bollen, men han tappar den och det är över linjen. Och det är bara en halv minut kvar av första perioden. Nej, straffkast för Täby. Det var så straff och de får tillbaka den, men de kan inte utnyttja det. Sivar tar och defensiv retur. Leder anfallet. Passar till Edvin. Bra Blacke, kom igen! Oj, långskott. Missar helt. Och det är Täbys boll. Och där går signalen för första perioden. Och det är 8-6 till Täby. Ganska jämn första period. Här har vi till höger har vi då min medkommentator som orkade bara i 2 minuter. Och här är Kevin, min son. Nej, vi är strax tillbaka med andra perioden här ifrån Vällingby.